inga rikedomar ärva. Giv Gud mig den dagen mina bröd. Himmelriket ångrar jag nu, så har jag rikedomar ärva. Giv Gud mig den dagen mina bröd. Himmelriket ångrar jag nu, så har jag rikedomar ärva. Thank you.
Men det går i alla fall i typisk Balkan, 7 takt, så räknar man 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2. Eller 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Det blir 7 man gör. Eller Annika Kalle Kalle. Annika Kalle Kalle. Jag har en text ifrån Hallacki, va? Ja. Just det. Ja. Så om ni lyssnar väldigt noga på Sabina så kommer ni få höra en thank you.
Mm-hmm.